Jojo bitches, just nu är vi uppe i Sundsvall på lite jobb och vi bor på hotell. Så Jocke är inne i duschen nu så jag måste spela in det här väldigt fort. Varje gång vi åker iväg någonstans så brukar jag ha med mig hur mycket kläder som helst i en stor väska. Men Jocke åker endast de kläderna han har på sig, plus att han har med sig lite kalsonger eller lite strumpor. Så jag tänkte lära honom en redig jävla läxa till nästa gång så att han packar lite bättre. Men nu när han kommer ut från duschen så kommer han få sig en rejäl jävla överraskning. Så glöm inte att tumma upp det här klippet, hashtagga team Jonna, så kör vi! Kul, Jonna Lundell. Kul, kul, kul. Och här är mina kläder! Plocka fram mina jävla kläder och kommer du hit nu. Du är så jävla rolig, va? Där är jag förberett. Där är ditt huvud. Är det? Där är ditt huvud. Ja. Det här huvudet har tagit mina kläder. Mm. Om inte det här huvudet tar fram mina kläder så kommer det bli så här. Det där är en chokladboll. Ja, så kommer det bli med det här huvudet. Så ska vi plocka fram mina kläder? Men vet du vad? Var är mina kläder? Jag har skänkt dem. På riktigt, jag har skänkt dem. Du har skänkt dem? Och till vem då? Till en utetiggare som satt där utanför. Till en utetiggare? Ja. Finns det innetiggare också? Men uteliggare, ja. Tiggare. Du skulle inte ens prata med en sån. Så plocka fram mina jävla kläder, Jonna. Men jag lovar! Du, jag är 100 mil hemifrån. Mm. Jag har inte ens några kalsonger. Vi ska checka ut från hotellet snart. Det är mänskligt att vara naken, Jocke. Det är mänskligt. Alla föddes nakna. Jag går ut naken här då, så ska vi se om det är så jävla mänskligt när jag åker iväg i polisbil för att jag har blottat mig sen. Så ska jag säga, ursäkta. Jag var bara mänsklig. Plocka fram mina... Hallå, nej! Rör inte. Den åker ut genom fönstret. Nej. Kan du lugna ner dig? Jävla kläder nu, Jonna Lundell. Nu är det slut. Ska jag stanna kvar uppe i Sundsvall och bo här för att jag inte har några jävla kläder, eller? De kommer väl kasta ut dig. Ja, nu tror de att jag bajsat på handduken också. Jävla hotellpersonalen. Är det de som har hjälpt eller? Har du gått ner till receptionen och lämnat in mina grejer? Nej. Bra. Då tar jag dina jävla kläder, Jonna Lundell. Så ska vi få veta efter mina jävla... Vart är dina kläder? Vart? Ja, de har ju du kastat lite överallt. Var är de? Här. De här kan jag nog få på mig. Ska vi se. Ska vi töja ut dem här fina. Nu ska vi se här. Nu är det slut, skämtat. Jättefin. Ja, dina jävla fula kläder. Vet du vad det ser ut som? En fuck jävla blandning mellan jävla blomkruk och svamp och fyrkant. Ja, då fyrkantar det huvudet svamp och fyrkant. Och han heter ändå fyrkant. Är inte det jävla konstigt? Jonna jävla kubskalle borde du heta. Kuk. Kub, du ser ut som jävla fyr. Men nu har du satt en fel håll. Snälla, ge den här. Du ser ut som en slagerstjärna. Det var ett roligt prank, men jag börjar få panik nu. För jag hoppas inte att du är så jävla dum i huvudet att du har slängt mina kläder. Jag har inte slängt dem, jag har skänkt dem. Det är skillnad på slängt och skänkt. Var är min jacka? Skänkt. Och vem fan vill ha på sig när den kliar? Ja, men, va? Så har jag. Ja, den kliar, den här vill inte jag ha på mig. Får jag se, vänd om bara. Den är skitful. Jävla mongotröja. Det är värsta slag i tröjan.
Hur fan blöt i armhålorna? Är du en jävla svettapa eller? Den är nytvättad så det är väl du som har snorat på den eller någonting. Sådär. Okej, okay. Ska du plocka fram mina kläder? Vad fin du är. Ja eller nej? Ska du nej! Okej, okay. Då börjar jag gå ut och fråga hotellpersonalen om du har bett om gömma grejerna. Ja. Ska jag skämma ut dig totalt där? Mm. Hej. Min sambo har inte lämnat några kläder till dig på skoj, va? Nej. Nej, du är 100. Vad tänkte du få lämna? Nej, men hon håller på att pranka mig och gömt mina kläder så jag får upp hennes kläder. Jaha. Hon har inte lämnat något. Nej, hon inte. Skattjakt nästan. Ursäkta. Ja? Min flickvän har inte varit och lämnat några kläder till dig, va? Alltså hon har skämtat med mig. När jag var inne och duschade så har hon gömt mina kläder. Nej, absolut inte. Så jag har på mig hennes. Nej, du är inte med på det. Nej. Nej. Ja, du, vad kan han vara? Ska han måla en skattkarta? Han och John har gett mig en skattkarta, men som vanligt så ser det ju ut som att typ Homer Simpson har målat den här, eller har pappan i Family Guy. Men har du kollat på skattkartan ens? So happy! Men ska du plocka upp den här jävla... Mitt huvud som ligger stäng här. Stäng av den här jävla skiten nu. Tack så mycket för mina jävla kläder. Vet du, jag trodde faktiskt att du hade kastat dem först. Vet du varför? För att jag är dum i huvudet. Precis. Hej då. Visste jag att du skulle säga så. Hej då.